Det var ett mycket bra resultat för oss. Vi hade en omsättning på nästan 700 miljoner kronor. Vi kunde överlämna 25 verk till våra kunder. Av dem så var 8 nyuppförda, medan 17 kom från tidigare etableringar. Så det gav ett mycket bra resultat för oss och stärkte kassan väldigt mycket. Om man tittar på helåret så har vi etablerat 30 verk under året, men till det kommer alltså en stor försäljning från lager. Och det gör att vi har redovisat det näst bästa årsresultatet i bolagets historia, vilket vi är ganska stolta över under de här marknadsförutsättningarna som har varit. Det har varit ett prioriterat mål för oss under det gångna året att minska lagret och att frigöra kapital för kommande satsningar. Och naturligtvis så den största enskilda och viktigaste transaktionen var ju försäljning av 14 verk från lager till Munich Re. Där vi även då har träffat ett flerårigt driftsavtal där vi ska sköta drift och förvaltning av deras parker. Naturligtvis så har det här frigjort mycket kapital och är det den viktigaste enskilda orsaken till att likvida medel ökade med över 300 miljoner kronor under kvartalet. Detta ger ju oss naturligtvis goda möjligheter att ta tillvara på de möjligheter som finns i marknaden framåt. Och med en bra kassa och en soliditet på 60% så har vi goda möjligheter att realisera bra projekt ur vår stora projektportfölj. Vi upplever att det börjar komma tillbaka ett självförtroende bland investerarna. Hela branschen har haft tid på sig nu att anpassa sig till lägre intäktsnivåer. Trenden är tydlig mot allt effektivare verk, en kraftig teknikutveckling. Så, som gör att vi kan producera vindkraftsel till betydligt lägre kostnad per kilowattimme. Vi upplever en fortsatt relativt stor efterfrågan från institutionella investerare, framför allt utländska investerare som investerar på riktigt lång sikt. Vi har inte lämnat någon prognos i mer detaljerat, men vi ser positivt på marknaden. Vi har ett övergripande mål om 10% avkastning, minst 10% avkastning på eget kapital. Vi kommer att kunna etablera en hel del verk. Vi kan dock konstatera att etableringarna kommer att vara ganska snedfördelade över året, så att den allra största delen av etableringarna kommer under verksamhetsårets andra halvår. Vi hoppas och tror att de viktiga energi- och miljöfrågorna kommer högt upp på agendan i valrörelsen. Sverige har en unik möjlighet att vara ett föregångsland i omställningen till hållbar elproduktion. Naturligtvis så ser vi fram emot tydligare spelregler, dels när det gäller elcertifikatssystemet och i stort om energi och klimatpolitiken överhuvudtaget.